har säkert hört talas om mig. Clark Olofsson. Och världskändis över hela jävla världen. Om jag inte kunde vara bäst på att vara bäst, skulle jag fan mig vara bäst på att vara sämst. Jag har alltid varit en superstar. Jag ångrar ingenting. Jag blev Stockholmssyndrom-mannen med hela världen. Men fan, det borde ju heta Clark Olofsson-syndromet.